Wollen wir mehr? In dieser Zeit gibt es viele wichtige Fragen, die wir uns stellen müssen. Wie kann du und ich und unsere Freunde und unsere Kinder lieben, dass das, was wir auf TV und hören auf Radio, ist sant? Und wie wissen wir, dass unsere Ansichten unsere eigenen sind? Hur kan vi vara säkra på att de svaga rösterna kommer till tals istället för att skrämmas till tystnad? Jag kan tala om hur. Det finns en människa vi kan tacka för allt detta. Det är denna människa vi kan tacka för nya perspektiv. Det är denna människa vi kan tacka för att vi har en valmöjlighet. Det är denna människa som ger oss ett alternativ till likriktning och kortsiktighet. Det är denna människa vi kan tacka för att en vanlig dag kan bli en stor dag. En dag då vi reser oss ur tv-soffan och säger: jag har ändrat uppfattning. Det finns bara ett ord som ger denna människa rättvisa. Hjälp.